Ja, det gör det ju alltid för sig. Ja, precis. Det är lite för långt ifrån. Vad tog det på vägarna? Han är på toaletten. Aha. Pisslotta. Ja. Jag ska också gå dit innan vi börjar spela in. För jag vet att vi säger 5 minuter. Det brukar sluta på 20. Jag tänkte också att det kan vara det. Men då kan jag spela in med min kamera också. Då. Vilken kamera har du, Morgan? Det är Sony. Ny. Ja, så den nya? Jajamän. Precis så det, samma som jag hade. Som jag, tyckte du inte om den? Jag älskade den. Men jag berättade historien. Jag hade precis det stativet också. Men grejen är att jag vet inte hur det funkar. Du ska ha en kabel mellan stativet och kameran. Det finns en grej här. Jaha. För att köra på den? Ja, precis. Okej. Det ser man intelligent man är. Ja. Här har vi då golfbilen. Och så öppnar jag grinden hemma och så kör jag iväg. Okej. Okay. Och glömmer bort att jag har lagt kameran. Ja. Visst. Och sen efter 3 minuter kommer jag på det. Mm. Och då åker jag tillbaka samma väg som jag kör. Men jag hittade den inte. Nej, men gud, vad synd. Nu var det väldigt tråkigt att du är ute och jobbar så egentligen. Men Morgan, kan du inte sätta dig där borta egentligen i pruv i sängen där borta? Eller vad fan, står inte det som en staty där? Hämtar du det du sätter på? Ja. Nej, men vi ska ju vara med i det. Vi tar den här. Nu har jag en bättre idé. Jag fattar inte. Nej, jag försökte sätta upp kameran. Sen får vi sitta där då. Du får sitta där. Du får flytta på det. Ni kan väl lägga er i sängen kanske? Men ni behöver inte göra någonting, men ni kan ju bara ligga där. Har den det så att jag inte glömmer den. Ljusinsläpp kanske? Ja, om du kan fixa det. Ingeborg håller reda på det, Morgan, så du blir inte vara orolig. Nej, hon får hålla reda på grejen. Jajamän. Jag kan ha jacka på mig, det gör väl inget. Nej, varför skulle du bara göra någonting? Nu har jag allting fixat, förutom kuken. Och nu har vi ju hela gänget här på Kristi Begandes rum här. Ja, ni ser, han har dubbelsäng här, va? Och ni kan ju tänka er själva vad som har hänt här i natt. Jag vill inte tänka tanken bara. Ingenting med tanke på hur. Nej, precis. Det här precis. Det verkar vara orört. Ja. Men man ligger ju inte ensam i 2 sängar. Nej, men det är ju en tredje där. Ja, det skulle vara ett extra gott tillskott. Han är fastighetsskötare, det är Stefan. Jaha, Stefan, ja. Han är, nej, det heter inte fastighetsskötare, det heter servicetekniker. Det är en jävla skillnad. Vice-sheriff heter det. Nej, inte vice-sheriff. Det har du inte kommit upp till längre åldern nu. Jo då. Nej, det har du inte gjort. Du var inte... Jag har säkert någon diagnos som säger att jag är det. Ja, du ja, men jag har inte utnämnt det till det, för det är jag som är chefen. Nu är det någon som säger det. Det är som är regeringen. Mm. Så är det, vet du. Sätter ni så får du se hur det ser ut. Men varför följer inte Mikael? Varför kunde inte Mikael följa med upp då? Jag fattar inte det. Vad är problemet med det då? Mikael, att inte han följer med. Vill han inte med? Ge fan att peka med armen framför min kamera, Morgan. De kanske är rädda för linsen. Jag har ingen aning. Vad sa du? De kanske är rädda för linsen. Ja. Men du måste ju vikalera lite, Morgan. Hur då? Alltså jag skulle vilja påstå att du ska hålla den någonstans. Det går inte att göra så. Så. Hasses kamera, vad ställer vi den? Hasse, ställ din kamera här. Jag tror det funkar. Jaha. Har du gjort det med Christian? Är det din kamera? Ja, jag är klar. Du kan inte röra den så. Jaha. Men jag tror att jag ställer din här. Den. Oh. Morgan, använd inte röven till kameran nu. Hello. Utan försök att vara lite trevlig. Vänta, ska vi se. Är det, din mobilkamera, Christer, eller? Ja, min riktiga kamera. Nu sitter du in med den där. Ja, ja. Sätt den och sprida lite mer åt mitt håll där. Alltså, bara snurra den lite. Mer, nej, andra hållet. Okej. Mera, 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 mera. Tystnad. Tystnad. Tagning. Kameran rullar. Japp. Så är det. Ja. Här var vi Stefan för fjärrlåsa bugan. För skeripen är. Okej. Okay.
Och här har vi våran... Ska han sitta där och jiddra? Här har vi våran eminenta Kristi Begander som vi har längtat efter att få träffa så mycket. Det här är min dag, alltså inte bara min, det är alla dag att få träffa den här legenden. The man who's run over the world, over all. Jag försökte lite i engelska det. Men Christer, du ska väl gå med på film där? Ja visst, jag ska bara slå igång den. Ja, okej. Okay. Alltså det... Det är den 19 idag, ja. Detta är ett ögonblick man aldrig kommer att glömma. Från 2019, Christer, till 22. Ja, okej. Ja, detta här är så fantastiskt roligt. Får jag bara... Nej, det får du inte. Nej. Måste alla sitta och spela in samtidigt? Ja, det blir samtidigt.